God morgon! En underbar lördag. Kom nu, Johnny! Kom nu! Åh! Fem minus. Strålande sol. Idag ska vi ha en fantastisk dag. Troligtvis så kommer min mor förbi här. På fika. Det ska bli lite trevligt, tänkte jag. Sen ställer vi. Ja, bara umgås. Nämen! Hej! Kan ni gå ut, getingar? Kan ni gå ut? Åh. Alla ska ut samtidigt va? Ser ni små kaniner? Och... ska dammsuga, för jag hade inte tejpat riktigt noga här nere vid golvet, så dammet har ju kommit ut när Christer har varit här och bilat. Det kunde jag ju faktiskt veta bättre. Vad gör du nu? Inte dra sönder den nu va? Varför använder du köksgrejerna till det? Grejar. Du grejar? Okej. Greja. Noah ligger och hänger. Tja. Vad ska jag ha den till? Den. Nej. Men okej. Lagar du mat i kattluckan? Panga? Ja, panga. Wow! Du sköt mig. Jag återuppstår hela tiden. Panga. Nu kommer jag ta dig! Varför dör inte Bebbe då? Du är så snabb, du undviker alla kulor. Vad tittar du på? Hockey, ja. Är du klar här nu då? Kan du ställa undan detta frukosten? Livet är hårt. Livet är gött. Världen är stor. Här sitter vi, jag och min bror. Fisken i sjön sover nog nu. Den är nog trött. Eller vad tror du? Badom-dom. Jag fick dig! Får pappa dricka kaffe nu? Gilla.
Så, då tar vi en tur till Marie-Louise och Jonas. Dricker lite kaffe. Noah, Melvin och Kevin ville vara kvar hemma och inte göra något. Klart om vi tittar på TV och spela. Det är helt okej. Okay. Det är lördag. Det får man göra. Men jag vill bort och hänga med Jonas och Marie-Louise och bara, ja, jag vill också ha lite kul. Dricka lite kaffe och köta. Umgås lite med poolarna! Poolarna! Ja, det är ju sånt man gör när man åker till sina vänner. Jag är född 1923. Ja, det var på våren. Jag kommer ihåg farfar var ung. Ja, det var trevligt. Ja, kladdigt och annat var det, men det var en bra dag, solen lös. Ja, lärde mig att läsa och skriva dag 3. Det var bra. Ja. Det är snö, ja. Ja, nu håller jag på med lite middag. Det blir en egenhandig jordbok. Blir det grillad kyckling. Vi ska skära nu i lite småsnitt och så lägga i där. Och så blir det lite grädde i. Så. Så vi får en god gryta. Och så kör vi lite ris till, tänkte jag. Jag tycker den här stiffarna är så jävla bra. Det blir verkligen... Ja, det är nästan som en liten... En nyttegrill. Det blir kul. Jag är så hungrig. Pappa, kolla in det här. Vad gör du? Det här har jag gjort med... Ja, det var bara lite som jag fick använda. Det var den här och den här plankan som satt där. Ja. Sen har jag använt hammare. Skruvmejslar mina händer. Fasen vad du river! Ja, det är askul. Du? Ja? Du kan inte ha din dator här där du slänger ut grejerna. Det får du plocka undan. Innan du... fortsätter. Ja, det går ju bra det här ju. Nu så ska du bort med det här, det tar vi bort imorgon säkert något. Och så tar vi bort detta. Och så har vi ju golv så vi kan bara fortsätta lägga här nere. Mm. Det blir skitbra. Och så nya tapeter. Ja, precis, det är jag. Det blir jättebra. Skynda oss. Hallå? Men hej Jonas! Hej Paul! Hej, det var länge sedan. Ja. Tittar du på? Jo, Matti, jag ska hämta Matti. Ja. Så här är det ibland. I februari. Snö. Imorgon så ska vi åka till Falbygdens ost, tror jag det heter. Det är bort i Falköpingshållet. Jag vet inte om det ligger i Falköping, men det är åt det hållet i alla fall. Vi ska kolla lite grann mer i datorn vart det exakt ligger. Men de har ju en affär där som man kan köpa lite billigare ost. Och sen, ja, lite roligt att åka dit och se. Så det blir jag och det blir grabbarna. Och så blir det Marie-Louise, Jonas och så blir det Mattias och Milton. Som jag vet nu. Om alla kommer. Så ha det gött nu. Så ses vi imorgon. Tjingling.